Greta tycker om att röra ihop smeten. Georg vill också försöka. Okej, Georg. Nu räcker det att röra. Så där. Pappa Gris chokladtårta. Hurra! Så, nu ska vi grädda den i ugnen. Mamma, får jag slicka av sleven? Ja, du får slicka sleven och Georg får slicka bunken. Yay! Greta och Georg älskar chokladkaksmet. Stackars pappa Gris. Han missar allt det roliga. Mamma, får jag ringa pappa på jobbet och gratta honom på födelsedagen? Det var en bra idé. Här är kontoret där pappa Gris jobbar. Hallå, det här är herr Kanin. Får jag prata med pappa Gris, tack? Det är till dig, pappa Gris. Det låter som det är viktigt. Hallå, pappa Gris här. Ha den äran, pappa! Ha den äran! Men tack, Greta. Kom inte hem sent, pappa. Hej då! Hej då! Ha den äran, pappa Gris! Tackar. Det är bara en sak kvar att göra innan pappa kommer hem. Ja, pappas födelsedagsöverraskning! Tjejoj, kom ihåg, det är en hemlighet. Greta och Georg har hinkar med vatten. Mamma Gris har ballonger. Jag undrar vad pappa Gris födelsedagsöverraskning är. Pappa kommer! Fort, vi springer in. Pappa Gris har kommit hem från jobbet. Nu kommer Gretas bästa vän, Lena Lam. Lena har två tennisracket med sig. Hej Greta! Hej Lena! Vi spelar tennis! Ja, det låter kul! Här kommer bollen! Oj! Lena missade bollen. Oj! Nu missade Greta bollen. Greta och Lena tycker det är kul att spela tennis. Men Georg känner sig lite utanför. Åh, ledsen Georg. Du kan inte spela tennis. Vi har bara två racket. Jag vet. Georg kan vara bollkalle. Ja, det är en väldigt viktig uppgift. Georg ska vara bollkalle. Han ska hämta bollen när den har studsat långt bort. Bollkalle! Tack, bollkalle! Oj! Bollkalle! Tack, bollkalle! Georg gillar inte den här leken. Nu kommer Hasse hund, Pelle Pony, Katja katt, Karin kanin och Kenneth kanin. Hej allihop! Hej! Vi spelar tennis! Får vi också vara med? Men vi har inte så många racket. Vi spelar någonting annat. Vi spelar fotboll! Ja, fotboll! Flickor mot pojkar. Herr Zebra tittar på TV. Det här är bättre. Men jag såg ju på det andra. Men det var lite tråkigt, pappa. Pappa Zebra ska gå och lägga sig nu. Han ska gå upp tidigt och dela ut posten. Okej då, mamma Zebra. Stanna inte uppe för länge. God natt, mamma. Greta och hennes vänner tar fram sina sovsäckar. Sonjas tvillingssystrar Sussi och Sissi vill också vara med på sova-över-partyt. Sova-över-partyt är bara för stora tjejer. Åh, de är så små och gulliga. Får de vara med? Okej, men ni måste lova att hålla er vakna. Vi lovar!
på lektioner. Lyssna! Blinka lilla stjärna där. Får jag prova nu? Och jag! Blinka lilla stjärna där. Hur jag undrar var du är. Tsch! Ni måste vara tystare så att herr Zebra kan sova. Så, hoppa ner i sovsäckarna nu. Vad ska vi göra nu? På sova överpartyn har man alltid en midnattsfest. Vad är en midnattsfest? Man äter saker i smyg. Ooh. Jag vet var det finns mat, men vi måste vara väldigt tysta. Shh, Lena! Shh, Greta! Tysta! Titta, Georg! Träden har inga löv! På vintern tappar träden alla sina löv. Greta och Georg har hittat en lerpöl. Oh. Greta och Georg älskar att hoppa i lerpölar. Jag först! Det är så kallt att lerpölarna har frusit till is. Det är väldigt halt. Nu kommer mamma och pappa gris. Åh, vad bra! En lerpöl! Pappa gris älskar att hoppa i lerpölar. Stopp, pappa! Det var nära. Vilken tur att jag har sånt balanssinne. Pappa, pölarna är isiga idag. Vi kan inte hoppa i dem. Strunt i det. Vi matar ankorna med bröd. Greta och Georg älskar att mata ankorna. Hej ankor! Vi har lite bröd till er. Ankorna gillar bröd. Oj! Det är så kallt att dammen har frusit till is. Och det är väldigt halt på isen. Ledsen att jag skrattade här, Anka. Men det såg ju rätt så kul ut. Nu börjar det snöa. Snö! Greta och Georg tycker om när det snöar. Georg, vi fångar snöflingor! Greta och Georg försöker fånga snöflingor. Nu har Georg fångat en snöflinga. Och Greta har fångat en snöflinga. Lyssna på naturens ljud. Vad är det där för ljud? Det är syrsorna som spelar. Och vad är det där då? Det är en uggla. Titta, där är den. Wow! Vad är det där för något ljud? Ja, oh, jag vet inte. Det är pappas mage! Mitt magkurr är naturens bästa ljud. För det betyder att det är dags att äta. Jag älskar tomatsoppa. Jag med. Oj då, där har ni ett till av naturens intressanta ljud. Vadå? Kom nu ungar, in i tältet. Dags att sova. Vi kommer inte få plats. Tältet är för litet. Det kommer att gå bra. In med det. Längre in, mamma gris. Strunt detsamma. Jag sover hellre under bar himmel. Godnatt, pappa gris. Godnatt, pappa. Godnatt, allihopa. Mamma gris, Greta och George sover i tältet. Pappa gris sover utanför tältet under bar himmel. Ah, jag älskar att kampa. Sova under bar himmel och titta på stjärnorna. Det kanske inte är så bra i alla fall. Nu är det morgon. Pappa, det var mysigt och skönt i tältet. Oj, var är pappa? Pappa gris är borta. Stackars pappa gris, han måste blivit kall och våt. Vad kan han vara? Vad är det för något ljud? Det låter som snarkningar.
Greta och Georg har snart ätit upp sin frukost. Vad är det för skrän? Det är tjur, sophämtaren. God dag, herr tjur. God morgon på er. Måste åka. En massa sopor att plocka upp. Hej då! Hej då! Herr tjur har tagit hand om alla soporna åt oss. Fint. Då städar vi undan efter frukosten. Kan vi hjälpa till, mamma? Ja, absolut. Vi kastar den här tomflaskan i soporna. Greta, stopp. Vadå? Vi ska inte kasta flaskor i soporna. De ska vi återvinna. Vad betyder återvinna? Alla saker vi inte kan återanvända slänger vi i soptunnan. De tar herr tjur. Men alla saker som vi kan återanvända, de lägger vi i källsorteringen. I röda lådan lägger vi tidningar. I den blå tomburkar. Och i den gröna lägger vi flaskor. Greta, du har en flaska. Så vilken låda ska den ligga i? Den gröna. Ja. Det här var kul. Nu är det Georgs tur. Kan du hitta en tidning till den röda lådan? Georg vill återvinna pappa Gris morgontidning. Men jag är faktiskt inte riktigt klar med min morgontidning än, Georg. Du får den om en liten stund. Ja, okej. Varsågod, Georg. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Här kommer Pelle och Hasse. Nej. Hejsan, Greta. Får vi komma in? Tyvärr, Hasse. Bara flickor får komma in i träkojan. Pojkar är alltid så högljudda. De förstör alltid alla teapartyn. Men Georg och Kenneth är ju pojkar. Åh, ja. Tyvärr, Georg. Den här kojan är för flickor bara. Vad har hänt? Flickorna släpper inte in oss i kojan. Det är inte schysst. Hoho, jag tror jag kan hjälpa er. Följ med mig, pojkar. Nu kan vi ha vårt sköna, lugna teparty. Vad är det för ljud? Så, nu har ni pojkar ett helt egna krypin. Dessutom en tjusig vindbrygga. Ett stort slag! Stort tack, morfar Gris. Får vi komma in? Nix, det här är ett killslott. Och bara för killar. Men jag älskar ju borgar. Fast borgar är inte lika bra som träkojor. Kom nu, tjejer! Jag är kungen på slottet. Alla borgar behöver en flagga. Wow! De har en flagga. Vi behöver inte någon fånig flagga. Här kommer mormor Gris. Hej flickor, vill ni ha något kanske? En flagga, tack! Och den måste vara finare än pojkarnas flagga. Jag ska göra mitt bästa. Jag är kung här på slottet. Hoho, alla borgar behöver en telefon. Håll den här. George har hittat den andra ledtråden. Pinnar som formats som pilar. Titta, de pekar den här vägen. Greta och George följer pilarna. Titta, George, en nyckel. Greta har hittat nästa ledtråd, en nyckel. Bravo, Greta. Nu måste ni bara hitta skattkistan som nyckeln går till. Men det finns inga fler ledtrådar. Ni kanske borde titta en gång till på kartan. Titta, Greta. Det är två äppelträd på kartan. Här är ett äppelträd. Och här är ett äppelträd till. Då måste skatten vara här. Vi tittar efter. Oj då. Här verkar den inte vara. Vänta ett tag. Här är det något.
Wow, skattkista! Hurra! Bra jobbat! Jag har nyckeln till skattkistan. Wow, jag tror inte mina ögon. Guldmynt! De är värda en förmögenhet. Det är bättre än så. Det är inte guldmynt. Det är chokladmynt. Och det finns chokladmynt till alla. Greta och George älskar chokladmynt. Alla älskar chokladmynt. Mormor och morfar, det här var den bästa skattjakt jag har varit med om. Hahaha.